Ja, Rasmus, först gratulera till en ny tvåpoängare. Ja, det var skönt. Det var riktigt gott. Det blev rafflande, onekligen enormt rafflande. Ja, det får man säga. Alltså, vi spelar ju jämnt hela matchen. Vi har 9-5 i första halvlek, men sen när de kommer upp, sen är det ju jämnt i stort sett hela tiden. Så att det... Ja, det svänger hela tiden, och men ni är för det mesta i ledningen. Ja, så är det ju, och jag tycker väl kanske att vi är något bättre, även om de gör en väldigt bra match. De spelar borta och vi har stora problem att lösa deras anfallsspel. Du spelar 60 minuter, hur känns det i kroppen nu? Ja, alltså jag kan nog spela 60 minuter, men nu har jag fått spela på 9 meter och det krävs lite mer fysik, så att det kan jag känna av. Jag förstår det. Nu klättrar ni i tabellen och ni är det topplag som alla tippade, eller hur? Ja, alltså jag tycker det känns, och sen att vi klättrar i tabellen, det kan ju som sagt ändras, för jag tycker alla slår alla, men vi har spelat stabilt en period nu och jag tycker att det går åt rätt håll. Ni tränar bra också, har jag förstått. Ja, jag tycker vi tränar bra. Nu har vi haft ett uppehåll på en och en halv vecka och det kanske inte kom sådär jättebra för oss. Andy har varit iväg och haft lite små skador och sådär, så att det märker att träningen får inte samma kvalitet som den kanske skulle, men det är ändå skönt att vinna med ett hemma då. Och den styrkan är när ni har så pass bra spelare på skadelistan och att ni ändå plockar poäng match efter match. Ja, jag tycker man märker att som sagt att vi har kunnat spela ihop oss lite bättre nu. Lippon spelade inte speciellt mycket förra året. Jag är ny och det tar lite tid att hitta timing och så. Så att jag tycker att nu har vi kommit en bit på vägen och det ser lovande ut. Och för din egen del, nu är verkligen hemma på riktigt nu. Ja, alltså jag tycker det har blivit bättre och bättre. Jag har mycket kvar, som sagt. Jag sliter med att jag gör lite misstag här och var. Men som sagt, det gäller bara att jobba hårt och se positivt på sakerna, så blir det nog bra. Tack för det, Rasmus. Tack själv.